Ja, nu är det här igen. Det känns ju jättetrevligt. Det är en fantastisk dag, fast nu är det lite moln. Jag har tagit med ett slags möblemang eller två. Och ja, det känns gött. Vi har glömt kofoten, det är det enda som är dumt. Men det kommer nog ordna sig. Där är Sofia. Fönster. Ja. Är det här så ingenting skylt, ingen skylt på den här va? Nej just det, och det vet vi fan inte riktigt vad det ska vara tror vi. Riktigt. Vi ser, kanske uppe där borta på andra sidan. Eller? Jag tror det ska vara där nere. Men det är väl det lilla. Jaha. Jag vet inte riktigt. Ni har ojämnt antal fönster med, det vet jag. Hur menar du? Ja, det är till där. Ja. Men jag ställer det här då. Ställ det där borta. Det ska, jag tror det ska in dit. Bra målat. Fritt målat hälften munnen. Ja, men vänta, nu är jag ändå ojämnt att vara fönster. Men måste det vara... Här är fyra. Där är tre. Hur har ni tänkt då? Vad menar du? Nej, men du ska ju ha två i varje hål väl? Ja, fast vi tog de som var tråsiga. Naturligtvis smart gjort. De hela bömmar inte därför. Nej, för att jag... Alltså, det var väldigt roligt att jag fick med det där. Hur stänger jag av då?